sina sina poerdu. Hurde merdedu. Hej! Igår så firade vi Charlottes födelsedag. Det var jättetrevligt. Så var vi... Vi stod ju flera timmar igår och väntade på henne upp hos henne då, va? Men så var hon rätt så irriterad på sin personal som kom aldrig. Vi stod där och frös igår. Och... Men det är så. Kom hon hit igår och så firade vi här och köpte lite bakelser och hade jättetrevligt. Så det blev en väldigt bra fredagskväll faktiskt. Riktig fredagsmys. Idag så sitter vi och tittar på lite sport på tv. Jag är inte speciellt sportintresserad, men ibland kan jag titta på sån här utförsåkning och sånt ibland. Störtlopp är det just nu och ja, det är lite olika. Och solen skiner och det är görfint väder ute. Nej, nu tittar vi på det här faktiskt. Och det är ju inte min favorit sysselsättning, men ibland kan det vara avkopplande också faktiskt att se på sånt här. Det bara koppla av och inte göra så mycket och så.